Vi ska bevisa en viktig egenskap för binomialkoefficienterna, nämligen följande att n över k minus 1 plus n över k är samma sak som n plus 1 över k. Och detta funkar naturligtvis för alla n som måste vara större än lika med k och k måste vara större än lika med 1. Vi ska bevisa denna viktiga egenskap. Vi ska göra det på två olika sätt. Vi startar med alternativ nummer 1. Då ska vi bara helt enkelt ställa upp det här, räkna ut och se att det blir samma sak som den där rent algebraiskt bevis. Vi börjar med vänsterledet. N över k minus 1 plus n över k. Nu fyller vi bara i definitionen av binomialkoefficienterna, nämligen dess fakultet dividerat med den minus den fakultet och den fakultet. En fakultet genom n minus k minus 1. Vi får inte glömma parentes där, annars är vi tecken fel. Så ska det se ut. Och så k minus 1 fakultet. Plus en fakultet, n minus k fakultet, k fakultet. Vi ska röra runt i detta så vi kommer dit. Vi startar med att bryta ut en fakultet. Och så kollar vi vad vi får kvar. Vi tar bort den parentesen. Vi har n minus k minus 1. Det är n plus 1 minus k fakultet. K minus 1 fakultet. Plus 1 genom n minus k fakultet. K fakultet. Och så slut. Nu ska vi lyckas få ihop de här två termerna till en term, så tillsammans med den ska det ge det där. Och vi måste göra liknämnigt. Och då tittar vi på nämnarna så ser vi, där har vi k minus 1 fakultet, där har vi k fakultet. Och så har vi n minus k fakultet, n plus 1 minus k fakultet. Vi börjar göra en snabb liten ruta här där vi tittar på hur detta funkar. K minus 1 fakultet. Det är 1 gånger 2 gånger punkt, punkt, punkt gånger k minus 1. Det är definitionen av fakultet. Men vad händer om jag tar k minus 1 fakultet och multiplicerar det med k? Då får jag 1 gånger 2 gånger punkt, punkt, punkt gånger k minus 1. Det var k minus 1 fakultet och så multiplicerar vi det med k. Ah, det blir k fakultet. Det är det knepet vi ska utnyttja. Bara en liten infälld räkneruta. Vi fortsätter på den likheten, så för att få k-fakultet där så ska vi förlänga med k. Vi har en fakultet, parentes, k dividerat med n plus 1 minus k-fakultet, k-fakultet. Den genom den är precis den. Plus, här hade vi n plus 1 minus k-fakultet. Där hade vi en minus k-fakultet. Så vi hade en faktor mindre här än där. Så vi förlänger denna termen med just precis den faktorn. Nämligen n plus 1 minus k. Och då får vi n plus 1 minus k-fakultet. K-fakultet. Och nu ser vi till vår stora förtjusning att vi fått samma nämnare. Så de kan vi bryta ut. En fakultet genom n plus 1 minus k fakultet, k fakultet. Och vad har vi kvar? Jo, k plus n plus 1 minus k. Och k naturligtvis var det ju n plus 1. Och då får vi tälja en fakultet gånger n plus 1. Ja, det är ju n plus 1 fakultet. Samma knep igen. N plus 1 minus k fakultet. K-fakultet. Och detta är ju ingenting annat än n plus 1 över k. Som var lika med högerledet. OK. Så vi satte upp vänsterledet. Fyllde i definitionen av binomialkoefficienterna. Vi förlängde de olika termerna med varsin sak. Och så räknade vi på och vi kom dit. Klart. Ska vi göra ett kanske lite snitsigare bevis, kanske lite svårare att komma på om man inte har sett det förut.
Och det här är vad man kallar för ett kombinatoriskt bevis. Kombinatoriskt bevis. Och idén med ett kombinatoriskt bevis är att vi ska ställa upp ett kombinatoriskt problem. Vi ska lösa det kombinatoriska problemet på två olika sätt. Det ena sättet ger det där som svar. Det andra sättet ger det där som svar. Och det gäller naturligtvis att komma på ett lämpligt kombinatoriskt problem. Och i det här fallet så funkar det här. På hur många olika sätt kan vi välja ut k-element bland n plus 1 stycken olika element om ordningen är oväsentlig. Så välj ut k bland n plus 1 stycken. Ordningen är oväsentlig. Ja, direkt ser vi svaret. N plus 1 över k. Det är ju svaret. Och titta, då fick vi den där sidan. Nu ska vi resonera på ett alternativt sätt. Och vi ska resonera på ett sätt så vi får det som svar. Och eftersom vi då har resonerat korrekt så måste det vara lika mycket som det. Jag markerar ut mina n plus 1 element, så här någonting. Och uppgiften handlar ju om att vi ska välja ut k stycken bland de där n plus 1. Tricket är att vi väljer ut ett element, det där till exempel, och säger att det är lite speciellt. N plus 1 element, ett element är speciellt. Och då ska vi kolla på hur många sätt kan vi välja ut k stycken bland de n plus 1 stycken. Och så delar vi upp det i två olika fall. Nämligen fallet utan det speciella. Och sen med det speciella. Okej, på hur många sätt kan vi välja ut k stycken bland n plus 1 stycken om vi inte får välja det speciella? Ja, då ska vi välja ut k stycken bland n stycken, för vi kan inte ta det speciella. Och det kan vi göra på n över k sätt. Vi skulle välja ut k stycken bland n plus 1, men vi fick inte välja just det. Alltså välja k bland n. Okej, och vi måste välja det speciella, va? Ja, då väljer vi först det speciella. Och sen ska jag välja ytterligare k minus 1 element bland de som är kvar. Och då blir det kvar n stycken. Så då kan jag göra på n över k minus 1 olika sätt. Så totalt n över k plus n över k minus 1. Och den är lika med den, för det var lösningen till samma problem. Jag såg dem bara på olika sätt. Och då har vi bevisat denna viktiga egenskapen av binomialkoefficienterna. Det är den som ligger till stor del bakom Pascals triangel. Så.